Hej och välkomna till Svensk Handels webbinarium om konsumenträtt. Det här är ett första seminarium inom vår nya seminarieserie som ska just handla om konsumenträtt. Under de kommande månaderna under det här året så tänker vi djupdyka i flera relevanta, aktuella och framtidsspanande ämnen inom konsumenträtten som kan vara bra för dig som är verksam inom handeln, för dig som rådger företag med konsumentkontakter eller för dig som är allmänt intresserad av konsumenträtt och vill lära dig mer inom det här området. Eller helt enkelt bara känna till det senaste och få ta del av lite framtidsspaningar. För er som inte är bekanta med Svensk Handel så är vi en arbetsgivarorganisation men också en branschorganisation. Vi representerar svenska handelsföretag inom såväl partihandel, inom dagligvaruhandel men också inom klär och skor och andra typer av handel. Vi har medlemmar som har både fysiska butiker och webbshoppar eller både och. Svensk Handel är den branschorganisation inom sfären, alltså inom svensk näringsliv, som i särklass arbetar mest med konsumenträttsliga frågor. Och detta är ju naturligt eftersom det är vi som ofta har de konsumentnära kontakterna och direkt kontakt med konsumenten. Dagens seminarium har som syfte att ge er en överblick och en översikt över konsumenträttsliga regler och relaterade frågor. Vi har en gedigen agenda att ta oss igenom och vi ska bland annat beta av följande ämnen. Konsumentverkets ökade befogenheter, nya EU-regler inom konsumentområdet. Sedan tidigare så ska vi få ta del om andra viktiga regler inom konsumenträtten. Och så kommer vi också avsluta lite med att prata om ARN och hur processen i ARN går till. Och en av de vanligaste frågorna man har fått under det här året när webbinarium har blivit allt vanligare är ju huruvida vi kommer skicka ut presentation eller inte. Och självklart kommer vi göra det till alla er som deltar idag. Och har ni några ytterligare frågor så får ni gärna skriva dem i chatten. Och så fångar jag upp dem här och ställer det till mina kollegor, Svensk Handel och Svensk Handel Juridiks experter på konsumenträtt. Och idag är det Jolanda Gissel och Linda Leffler Olsson som kommer ta oss igenom detta seminarium. Så först ut Jolanda som ska berätta lite om Konsumentverkets ökade befogenheter. Ja, stort tack. Så, jag börjar med att ta de här med ökade befogenheterna för man vill ju öka tillsynen inom EU och samarbetet. Så det ledde till nya regler från den 1 juli förra året. Och det innebar att Konsumentverket, Finansinspektionen och Läkemedelsverket de fick utökade tillsynsbefogenheter när det gäller samarbete och hur man kan hjälpa varandra. Många gånger var det att man hade det här tillsynsnätverket, Consumer Protection Cooperation Network, med tillsynsmyndigheter i de olika länderna där man gjorde dolda testköp. Man också markerade att företag som inte följde reglerna, de konsumentskyddsliknande lagstiftningen, till exempel om otillbörlig marknadsföring, då kunde man lägga in ett varningsmeddelande på deras webbplats så att alla besökare kunde se. Och det här var väldigt brukligt i många länder, men i början så kunde inte Sverige vara med på det här för att vi inte hade de här reglerna. Och därför gjorde man de här stora ändringarna för de länderna som inte kunde vara med i det här samarbetet. Man hade också möjlighet att göra ändringar när det gäller att spara tillgångar under processer när det gäller kvarstad. Att företag då, för att man inte skulle kunna, ja, komma undan med beloppen något så kunde man också beslagta det här så att det ger större möjligheter att man får rätt då, att det finns tillgångar kvar om det är processen gånger och företaget är skyldig att betala. Det som också infördes och som kommer bli det är att man kommer ha nya sanktionsavgifter från den 28 maj i nästa år. Man ville utvidga den här marknadsstörningsavgiften som man har talat mycket om, att det skulle gälla även överträdelser av generalklausulen i marknadsföringslagen. Och det var en utredning då som föreslog att det här ska gälla till exempel obeställd reklam, information om garantier, information innan konsumentavtal ingås. Och det här är, det kommer att innebära att det blir ungefär som att man kan påföra en avgift generellt vid marknadsföringslagen.
Och det man gjorde också som är det är att utredningen föreslår att den övre fasta beloppsgränsen för marknadsstörningsavgift, den ska tas bort. Och är det så att man uppskattar den här årliga omsättningen, ja, då är det ett maxbelopp som man kommer att använda sig av 2 miljoner euro. Men det som är viktigt här, det är att Sverige, den kommer att behålla den gränsen om 10% av näringsidkarens årsomsättning och den undre beloppsgränsen på 10 000 kronor. Men i direktivet så är det 4% som gäller. Så här kommer Sverige att ha betydligt strängare krav än vissa andra länder. Och det är viktigt att tänka på nu när det här införs på den konsumenträttsliga lagstiftningen. Att det kommer att bli väldigt dyrt att göra fel när det träder i kraft nästa år. Sen hade vi också regler som började gälla förra året när det gäller betaltjänstlagen. Man hade ju krav på det här med betalningsalternativ som ni vet har varit mycket omdiskuterat i massmedia. Att när man handlar på nätet, så när man ska betala, så ska det första alternativet alltid vara kontantbetalningar. Alltså man får inte ha förkryssat eller det första alternativet som en delbetalning, avbetalning eller kreditköp som man säger. Och det här har blivit omdiskuterat. Det finns ju än så länge ingen praxis. Men vi vet att det har varit tillsynsärenden på Konsumentverket när det gäller en stor betalningsleverantör. Där diskussionen också blev hur ska man använda när man har en visning när det gäller kreditkort eller betalkort när man skriver upp. Där har det varit viktigt att påpeka att om man börjar med att betala med betalkort, då är det viktigt att man har uppdelat mellan debetkort och kreditkort. Men har man kontantbetalning som första del, då kan man ha kortbetalningar som efter, alltså alternativ två. Det har varit den stora diskussionen och vi väntar ju på praxis och förtydliganden där. Det kom också nya allmänna råd om konsumentkrediter som Konsumentverket lanserade förra året 1 juli. Och där hade man gjort en omskrivning och betydliga förenklanden och en del nyheter. Och det tar ju upp då god kreditgivning, sed, måttfullhet i marknadsföringen, information och vad som gäller kreditprövning och vilka skyldigheter kreditförmedlare har. Men till den här allmänna råden så kom det också en beslutspromemoria. Och där finns det kommentarer till de här råden och kortare beskrivningar av rättsläget som kan vara väldigt bra att titta på. Och allt det här kan ju laddas ner från Konsumentverkets webbplats i publikationerna. Sen har vi nya regler som börjar gälla 1 januari 2022. Och det är den här nya lagen om konsumentskydd vid köp och vid vissa andra avtal. Den här nya lagen, den behandlar två direktiv, varudirektivet och direktivet om tillhandahållande av digitalt innehåll. Man har gjort som ett extra kapitel där när det gäller digitala produkter och digitalt innehåll. Och den här nya lagen, man kan säga nya konsumentköplagen, den tar ju upp då när det gäller reklamationstid. Och den viktigaste nyheten där, det är att dagens presumtionstid för fel förlängs från 6 månader till 12 månader. Och det gav direktivet möjlighet upp till 2 år. Så där får man vara observant om man har gränsöverskridande handel att vissa länder kan välja 2 år. Och när man pratar om presumtionstid vid fel, det är ju så att under de första 6 månaderna nu så är det säljaren som har presumtionen att felet förelåg när konsumenten köpte varan. Och konsumenten behöver inte bevisa någonting alls, utan det är säljaren som måste bevisa att det fanns, att konsumenten har hanterat varan fel eller så för att komma undan sin till. Och det är den här tiden som förlängs på. Och det ger just en betydligt större, kan man säga, enkelhet för konsumenten då, eftersom det alltid är svårt när man har bevis. Så att upp till 1 år har man nu presumtionstiden för att fel föreligger. Och konsumentens rättigheter vid fel, ja, det är de vanliga avhjälpande, omleverans, prisavdrag
Och det här kommer Linda att gå in mer på längre fram då i den här presentationen. På. Så att där är det inga större förändringar. Vi har den här trappan på att avhjälpande kommer först, vilket man inte har i alla länder inom EU. Men det som blir en stor förändring, det är felbegreppet. Man kommer att göra en uppdelning där i subjektiva och objektiva fel. Och subjektiva fel, det kommer man att ha vad som har avtalats. Och när det gäller objektiva fel, det kommer man att tänka på utöver vad som har avtalats. Ett exempel, vad kan konsumenten förvänta sig just när det gäller den här specifika varan? Och det kommer också bli intressant att se hur det här kommer att hanteras. Det berömda begreppet befintligt skick. Det förbehållet om näringsidkare kommer att använda det, det kommer inte att ha någon verkan längre. Utan företaget, man måste separat informera om man vill göra en avvikelse gällande objektiva fel. Och då måste konsumenten också godkänna det här uttryckligen för att det ska gälla. Så där kommer det bli en tydlig skillnad. Det kommer inte att kunna vara så enkelt som det är idag och bara hänvisa till befintligt skick. När det kommer till hävning så kommer man inte ha någon rätt till hävning om avhjälpande eller omleverans har skett. Sen är det ju rätt till prisavdrag eller hävning om felet är allvarligt. Och då om det inte har varit utan försök till avhjälpande eller omleverans. Men här kommer det en nyhet. Och det är att om säljaren visar att felet är ringa, då kommer man inte att ha någon hävningsrätt som konsument. Och precis som vanligt är det vid hävning, då ska alla presentationer återgå. Och det kommer också sen, så vi kommer gå in längre fram på, det kommer att vara lite skillnader när det gäller digitala tjänster och förändringar i digitala tjänster på som kommer där. Men det kommer vi att lämna i nästa gång när vi har mer djupdykningar i det. Ja. Jolanda, jag tänkte, vi börjar ju närma oss de här datum när de här reglerna träder i kraft. Och som du är inne på så är de ju ganska långtgående och det innebär en viss omställning för företagen att implementera de här nya reglerna och kanske exempelvis då presumtionsregeln är ju viktig att hålla koll på. Hur upplever du att företagen där ute har ställt om och är man medveten om att de här reglerna kommer och så vidare? Ja, vi har fått några få frågor, men jag tror fortfarande att man är inte så förberedd som man borde vara på. Och jag tror att för en del kanske det kommer som en lite smärre, och kanske framförallt det här när det gäller presumtionstiden. För vi vet ju, jag tänker på när vi sitter i allmänna reklamationsnämnden, de här diskussionerna när felet visar sig och framförallt hur viktigt det är också med underlag och bevisning och de här bitarna. Så jag tror att det kommer att behövas betydligt fler informationsinsatser när det gäller de här. Och också förenklande kanske texter och underlag som kan hjälpa företagen att få rätt information när det gäller det. Jag kan väl bara flika in lite där också. Jag jobbar ju på Svensk Handel Juridik och vi hjälper ju många av Svensk Handels medlemsföretag med konsumenträttslig rådgivning och har många företag som ringer in och ställer frågor kopplat till konsumenträtten. Och det vi kan se, och det är väl lite samma som GDPR kontra personuppgiftslagen, att tidigare har det inte varit så stora konsekvenser av att göra fel. Och då har det kanske inte heller legat på prio, så är det klart att man inte blir till och nöjd och då hittar man kanske lösningar för att göra det. Men om man ser strikt in i lagen och vad man ska informera om, vilka processer man behöver. Där är det många företag idag som inte gör rätt. Vi ser framförallt kopplat till information om ångerrätten. Ser vi att många företag fortfarande har problem med information om reklamationsrätten. Man liksom klumpar ihop och beskriver returbegreppet istället som företaget ser det. Vi kan också se att många företag kanske inte har tillräckligt tydliga villkor, men jobbar inte tillräckligt bra med rubriker.
Och sen kan det också vara så, särskilt för mindre och medelstora företag, att man sneglar liksom lite vad som ligger där ute på nätet. Man klipper och klistrar och gör sin egen version, och då blir det ofta tyvärr fel. Och där ser ju vi att, särskilt för dig Sofia och Jolanda också som sitter med i ARM, att det finns brister i processen där företag har utrymme att göra bättre informationen. Sen tror jag det som kommer att bli en jättestor skillnad, det är just de här specialreglerna för varor med digitalt delar som vi kommer gå djupdyka senare i, men till exempel är att varan måste tillhandahållas i den senaste versionen, för annars anses den vara felaktig, och man måste ge information om uppdateringar och tillgången till uppdateringar. Och dessutom så ska man ge information till konsumenten också. Vi säger att om du inte gör uppdateringar, vad blir konsekvensen av det här? Likaså får man ju säljarna en fördel, jag tänker, som man kanske inte hade, att när det gäller just de här digitala tjänsterna, den måste faktiskt konsumenten samarbeta för att lösa problematiken. Så att jag tror att det är många av de här, när man ser de praktiska övningarna, och framförallt tror jag det vi behöver som jobbar med det här, det är att få in frågor från företagen där man har de här exempel. Det här råkar jag ut för det är så enkelt, liksom, man ser den här bilden och vilka steg man ska ta. För nu är det ju texterna, jag menar, den nya var ju ute på remiss och den trädde i kraft nu. Det är en del förändringar som vi kommer att nämna nu. Där är det ju nu remissvaren pågår, så att man vet ju aldrig vad den här slutvarianten kommer att bli på vissa av sakerna vi kommer att nämna idag. Men jag tror att det här kommer att lösa sig själv, tror jag, under hösten när vi närmar oss och ser det här. Så det kommer det säkert ju... att bli bra. Det låter ju jättebra, och sen vet vi ju också att det kommer ett enormt stort paket inom konsumenträtten från EU-nivå. Men det är ett annat seminarium som vi kommer djupa i inom den här seminarieserien till hösten. Nya regler och ett nytt konsumentpaket, och helt enkelt som förväntas komma också i form av lagstiftning så småningom. Men jag tänker att vi kanske går vidare. Ja. Och då går vi när det gäller regler som börjar gälla då den 28 maj nästa år. Och vi kommer gå igenom då nya regler för otillbörlig marknadsföring. Där kommer det nya informationskrav. Och det ena av det som man har diskuterat mycket och som har varit jättekänsligt inom EU, det är ju marknadsföring av identiska varor. För man har sett i vissa av länderna att det har varit ett stort problem. Och när det gäller det så är det viktigt att tänka på, om man säljer gränsöverskridande, att man får inte marknadsföra en vara som identisk i ett annat land om det finns väsentliga skillnader i sammansättning eller egenskaper. Alltså att konsumenterna ska kunna se om man har köpt det här paketet eller identifiera på förpackningar. Ja, men de är faktiskt identiska. Det jag köpte i Sverige är likadant med det som jag köpte i Tyskland till exempel. Så det här är jätteviktigt att tänka på, för att det kommer att bli extra bevakningar på just sån här, vi kan säga, problematik som har diskuterats mycket. Det kommer också bli för informationskrav nya för marknadsplatser online. Och där är det ju den som man talar mycket om, hur viktigt det är att påverka, vem är det, påpeka, vem är det du köper av? Är det en näringsidkare eller en konsument? För då kommer ju också informationsskyldigheten när det gäller, blir konsumentreglerna tillämpliga eller inte? Så här är det verkligen att vara tydlig med vem är det jag handlar av, så att konsumenten kan vända sig vid fel till den som det berör, så att säga. Sen det man pratar mycket om, och det har gjorts flera rapporter på EU-nivå, det är ju kriterier för rankning av sökresultat och hur stor betydelse de har, och att man är tydlig med att man informerar om den processen man har för sitt rankingssystem. Och likaså just när det gäller betald reklam då, så att konsumenten, så att säga, får en rätt bild, en rättvisande bild av vad som framförs då marknadsrättsligt. Det har också varit väldigt stora diskussioner om konsumentrecensioner. Att det är viktigt att man talar om rutiner för att säkerställa att de verkligen är sanna. Man har haft stora problem när man gjort undersökningar där man har sett att det har inte riktigt varit så att alla har varit äkta. Så att man pratar om att det ska vara från en riktig konsument då, och tala om med tydlighet hur har man behandlat de här delarna.
Så att man får inte ha falska manipulerade recensioner som det är. Eller att man bara publicerar positiva. Och som jag sa, att påstå att det kommer från en konsument om det inte gör det. Och likadant det här med vad som är betald reklam eller inte. Eller vidare försäljning av den. Och också det som har talats mycket om, det här med att köpa likes på sociala medier. Så att det är väldigt bra att ha i åtanke. Alltså ofta när man gör de här bitarna så gör man ju screening. Det finns ju ett nätverk av tillsynsmyndigheter som går igenom alla webbplatser. Så det vi läser om sen, då har man gjort screening både med videofilmer och man tar print screen. Och så följer man hela processen rakt väg när man gör de här, som man säger, man går ut sen och talar om hur har undersökningen till. Och man är väldigt noggrann. Ofta brukar man göra det under samma dag eller samma vecka så att tidsperioden blir rätt, och då gör man den här screeningen. Så viktigt att ha i åtanke. Innan jag byter bild, jag kan väl bara flika in där när du pratade om informationskrav kopplat till marknadsplatser online. För det som vi ser en trend av hos oss är ju att det är många vanliga medlemsföretag som öppnar upp för att ha någon form av marknadsplats på sin e-handelsplattform. Så att man säljer kanske de storlekar man inte har inne själv eller kanske vissa andra delar av sortimentet. Det säljer man direkt från varumärket, eller man låter varumärket komma in på sin egen plattform och då säljer direkt till konsumenten. Där är det också väldigt tydligt att man markerar vilket företag är det som konsumenten ingår avtalet med. Det företaget som tillhandahåller själva e-handeln, eller är det i själva verket ett annat varumärke som tillåts sälja på den här plattformen? Så det är ju också viktigt att man är tydlig med, för att där kan det också dippa lite vilka villkor man tillämpar gentemot konsumenter, så att man bara har det i åtanke också. Och även där, Linda, kan man ju flika in att det kommer ny EU-rättslig lagstiftning med plattformsansvar. Så att det kan ju också vara bra att tänka på om man tittar på den typen av affärsmodeller. Men det är en helt annan fråga inom det digitala området. Ja, och jag tror att det är lika bra att förbereda sig. För att jag tror att snart kommer de här frågorna med just med plattformar och den här otydligheten att komma också till allmänna reklamationsnämnden, som är en mycket större del. Mm. Ja, då går vi vidare till de här prissänkningsreglerna. Och här kan vi ju påpeka nu med, när vi närmar oss sommarrea och vidare, att man kommer att ha ett krav då att en prissänkning, då ska man utgå från det lägsta priset minst 10 dagar innan den då prissänkningen som man gör. Så att man ska ha det här spannet. Och det här vill jag verkligen noga påpeka med tanke på Konsumentverkets undersökningar. Och de har ju en speciell taskforce som kommer att granska alla reorna. Där det vanligaste problemet är att priset är inte det lägsta, utan att det kanske har höjts innan och sen så att säga sänks det. Men det kommer på fel nivå. Det blir inte den rea som konsumenten har förväntat sig. Och idag är det så enkelt att göra de här kontrollerna själv. Om man planerar det här, det är ju bara att använda sig av prisjämförelsesajter och gå in och söka på historiken, och så ser man, ligger jag rätt eller inte. Och de här reglerna, de kommer att gälla både varor online och i butik. Det som är, om man vill sänka det gradvis i steg, då kan man utgå från priset före den första sänkningen. Och precis som tidigare så gör man ju ett undantag för varor som kan försämras eller som har liksom ett kort förbrukningsdatum på. Det man också diskuterar väldigt mycket, det är ju det här att man måste informera om priserna har blivit personaliserade eller personanpassade med hänvisning då av automatiskt beslutsfattande eller profilering. Så att ju tydligare man är, ju mer skyddar man sig som företag om man har de här. Tydlighet, A och O. Och framförallt idag, ibland när man har kanske begrepp och termer, att man tänker också språkmässigt enkelt att förstå på rätt nivå. Sen är det ju också nya krav vid distansköp, att reglerna kommer inte att gälla där när det gäller om konsumenten inte har så att säga betalat vid gåva eller gratistjänster.
Man kommer ha lite förändrade regler om ångerrätt och det kommer vi ta och behandla längre fram då i våra, där vi djupdyker. Och sen det som är väldigt viktigt att tänka på, det är också att man måste ge information om vilka kommunikationsmedel man använder via internet. Att man är tydlig med de bitarna där, att nå hur man får information på de bitarna. Så att verkligen, jag kan inte nog påpeka det här med tydligheten när det gäller informationsbiten. Ja. Det jag vill också nämna, även om det är lite väl långt fram kanske som många anser, det är en korta nyhet om tillgänglighetsdirektivet. Det som man ska tänka på, tillgänglighetsdirektivet har ju kommit, man kan säga som en del i att alla människor ska kunna ta tillvara av digitaliseringens möjligheter oavsett sin funktionsförmåga eller förutsättningar. Och det här har varit spretigt och man har sagt att man måste ha en harmonisering av tillgänglighetskraven. Och det som har ett syfte då med de här EU-gemensamma kraven, det är att man ska tillgänglighetsanpassa vissa produkter och tjänster då för att förhindra att det blir problem då med den här fria rörligheten. Och jag tänkte bara nämna lite kort det som vi har tittat på när det gäller e-handel då, som är våran, och också kanske lite med betalningstjänster. De här reglerna som kommer, det kommer ut en remiss om tillgänglighetsdirektiven nu tror jag snart. För det har varit en utredning som precis har blivit klar och gått i tryck. Det är att det kommer att bli en stor omställning för e-handeln. Och jag ville visa med den här tabellen, som det är några konsulter som har gjort kostnadsberäkningar på, att kostnaden för de svenska aktörerna skulle bli cirka 10 miljarder kronor. Då kan man se att bank och e-handel är de som dominerar då den stora kostnadsposten. Så att man är förberedd både på investeringskostnaden, att göra om sina webbplatser och framförallt de löpande kostnaderna som kommer. För det här kommer det ju behöva säkert så mycket med konsulter, planeringar av webbsidor, att man är ute i god tid. Jag kan säga att tyvärr så fick inte Svensk Digitalhandel vara med i den här gruppen, så de som har räknat på de här kostnadsberäkningarna, som jag sa att jag tror att de ligger lite i underkant. Det var med en timpenningskostnad på drygt 1 000 kronor och det har varit branschaktörer som har varit IT-konsulter och experter inom tillgänglighet och IT-utveckling och från myndigheter, det som de har räknat ihop, men branscherna har inte varit med. Och tillgänglighet, som jag sa, alla ska ha möjlighet att ta del av det och man ska kunna använda sig av sina hjälpmedel på att man kan ansöka, vi säger om du har hörsel, syn och att man säger mer än ett sinne. Det finns en lång lista på vad som ska kunna behövas på det här i bilagor till direktivet. Och som jag sa, så nästa år så ska det vara implementerat i svensk lagstiftning. Men reglerna börjar gälla från den 28 januari 2025, så att det finns god tid. Men jag kan tänka mig att det är viktigt att man är ute i väldigt god tid. Det man kan påpeka här också, det är att man kommer ha vissa specialregler. Alltså företag till exempel som omsätter eller har en årlig balansomslutning på max 2 miljoner euro om året, ja, säg drygt 20 miljoner. Eller max 10 anställda, de kommer att få mildare regler att följa då. Det som är viktigt är att alla ekonomiska aktörer omfattas, alltså tillverkare, importörer, distributörer, tjänsteleverantörer, men man har olika ansvar på. Och det som gäller som vi tittar på, det är att e-handlare, det är inte nog med att de måste se över sina varor och tjänster som de säljer, att de ska följa och vara förenliga med direktiver. Och det finns en lång lista på vad man måste följa upp.
Man är dessutom skyldig att säkerställa att den betaltjänsten som man tillhandahåller lever upp till kraven. Så här blir det ju att det gäller ju oavsett om man själv har betalningslösningen eller om man har lagt ut den på en leverantör då. Och det som räknas upp när det gäller produkter och tjänsteområden där, så är det ju elektronisk kommunikation på datorer, digitala banktjänster, bankomater, fjärrtransporter, som ni ser, biljettsystem, terminaler, trafikinformation, e-böcker och sen då programvara som rör det, betalterminaler i handeln, tv-apparater, beställd tv-tjänster och e-handelstjänster. Så att ja, så det är mycket att ta in, men man gör ju sina uppdateringar av webbplatser kontinuerligt. Man bygger upp, och har man redan nu när man vet att vi ska se över vår webbplats, så börjar man ju redan. Listerna finns ute, allt är inte kompletterat från kommissionen än, men börjar man att titta så tror jag att man kan verkligen på sätt göra kostnaderna så låga som möjligt utifrån, om man är ute i god tid och har det i sin, vi säger, vanliga uppdatering och planering när det gäller sin webbplats till exempel. Tack Jolanda, och som Sofia skrev i chatten också, vi kommer ju ha ytterligare seminarium just kopplat till tillgänglighetsdirektivet. Där ser vi att vi på Svensk Handel verkligen skulle kunna arbeta mer med de frågorna för att underlätta för medlemsföretagen. Ja, och vi kan ju säga att det här kanske man behöver titta på, alltså hjälp med upphandling vid konsulter, att man har bra kravspecifikationer för vad som behövs. Stora företag kanske på ett helt annat sätt gör det här, men att om man är lite mindre, att man inte har på samma sätt de kompetenserna. Så där kan man ju se nu, vad kan man hjälpa till med så att man får med alla viktiga detaljer när man gör upphandlingen. Mm. Ja, men jättebra. Och vi har ju såklart våra tankar om vad vi tänker säga, men det här skulle nog medlemsföretagen kunna dra nytta av. Men vi är ju såklart också beroende av input direkt från våra medlemsföretag. Så är det så att ni har någonting som ni känner för, ja, men det här tror vi skulle vara en viktig fråga för oss eller någon annan synpunkt och kommentar, då får ni gärna höra av er till oss. För vi tar ju alltid tacksamt emot input från medlemsföretag. Det andra för den delen också. Jag kan inte utesluta någon. Men Jolanda, du har gått igenom jättemycket bra kopplat till ny lagstiftning som kommer och vissa lagändringar som har gjorts och sådär. Och som jag sa innan, så vi på Svensk Handel Juridik, vi hjälper ju medlemsföretag. Man har ju rätt till viss kostnadsfri rådgivning och så. Så det är ju många frågor som kommer verkligen kopplat till konsumenträtten, just att vi har direktkontakt med, ja, med kundtjänstavdelningar hos företagen. Och vi ser ju att det är ju en utmaning med konsumenträtten, alltså även dagens befintliga krav, och veta exakt, ja, men hur ska vi värdera det här felet, vad konsumenten rätt till för ersättning. Och så att vi tycker att det är också viktigt att belysa de regler som faktiskt fortfarande som gäller nu och som kommer att fortsätta att gälla. Och då har vi utgått från vanliga frågor som vi får just på det här seminariet. Men som Sofia sa innan, så kommer vi också utgått och utgivna i de här frågorna lite mer till lösa. Men vi brukar bygga det så att vi försöker följa köpresan när vi håller våra utbildningar. Och det är väl också tanken till höstens seminarieserie, att vi följer köpresan. För då har ni också möjlighet att bjuda in de personer inom era företag som faktiskt jobbar med de här frågorna, så att vi försöker liksom isolera det till vanliga arbetsprocesser inom ett företag. Så att det första som vi ser, det är ju marknadsföringen, det som man kommunicerar till kund för att få kunderna att vilja komma till ett företag. Och bara, men den här typen. Och sen landar man på hemsidan, kunden vill göra sin beställning, och då finns det vissa informationskrav och tekniska krav kopplat till själva beställningsprocessen. Så att det blir hela e-handelsgrejen, tänker vi. Sen har vi ju returer och, ja, men hur man ska tänka sig när kunderna har lagt sin beställning och att det kanske händer någonting på vägen, de ångrar sig, vad är det som gäller då egentligen? Sen kommer vi in på ansvaret, vad som händer vid dröjsmål. Det har ju varit många förseningar nu i samband med pandemin. Och vilka skyldigheter och rättigheter ett företag har kopplat till förseningar, men såklart också vad konsumenterna har för rättigheter.
Vi kommer gå in på felaktiga varor, hur man gör bedömningen av om en vara eller tjänst är felaktig. Som Jolanda sa, där kommer det ske lite ändringar kopplat till hur man gör den bedömningen. Och sen sist men inte minst är det ju rättigheter som kunden då har. Och där ser vi också att det är viktigt ändå att hålla tungan rätt i mun när man kommunicerar med konsumenten. För det är ju många gånger så här att man vill ju göra kunden nöjd, men i vissa fall så vill man inte alltid göra kunden nöjd. För vissa konsumenter utnyttjar ju sina, ja det är ju rättigheter såklart, och det är klart att man ska tillmötesgå det. Men man kan ju se tendenser av missbruk i vissa fall, och i de fallen är det ju viktigt att man då är tydlig med konsumenterna vad som faktiskt gäller. Så det är väl i undantagsfallet att man bygger sina processer för att ge en möjlighet att kunna liksom träffa separata överenskommelser och göra kunden nöjd och så vidare. Men i vissa fall så vill man ju ändå ha förutsättningar att kanske säga så här, nej men nu måste vi säga stopp här tyvärr. Så det här är utgångspunkten för den seminarieserie som vi kommer att ha i höst. Och som jag sa innan, så är det någonting som ni tänker på som ni vill att vi särskilt liksom tar upp och diskuterar, så får ni jättegärna höra av er till oss. En liten liksom sneak peek så där. Så att just när det kommer till marknadsföringen så är det ju framförallt marknadsföringen som vi kommer att kolla på. Vi kommer ju också att kolla lite kopplat till GDPR, vad som jag tänkte där. Men utgångspunkten är ju att all marknadsföring ska stämma överens med kunden. Då gör den inte det, så är den otillbörlig. Man pratar ju mycket om vilseledande marknadsföring till exempel. Och vi hade nyligen ett nätverksmöte på Svensk Handel som Jolanda hade fixat med, som var superbra, där vi hade bjudit in Konsumentverket som då berättade att just miljöpåståenden i marknadsföring, det är ju någonting som vi ser mer och mer i takt med att hållbarhetsfrågorna blir viktigare för företag men också viktigare för konsumenter. Och då vill man ju såklart dra nytta av det. Men det som Konsumentverket ser då, det är ju att okay, men vissa företag kanske drar det här lite för långt. Att man kanske inte riktigt kan förklara varför har vi använt oss av ett visst uttryck. Eller vad är det, finns det överhuvudtaget några miljövinster i det förfarandet som vi tillämpar. Och där ser väl Konsumentverket, i och med att det är ett mer prioriterat område för konsumenter, så kan vi också få en stor påverkan. Så att det här är verkligen ett prioriterat område för dem. Och där är det viktigt att ha med sig också att vill man använda sig av miljöpåståenden i sin marknadsföring, ja, men då måste man ju också se till att man förklarar, ja, men var kommer den här informationen från? Varför har vi landat i det som faktiskt marknadsför nu? Eller om det är centrikt och kommer anslutning till produkten. Och det ser vi också så här, ja, men är det så att man informerar om någonting i sin marknadsföring och sen håller det inte det hela vägen, ja, men då kan ju det såklart också påverka delansvaret, vilket då tvingar kundens rättigheter. Så att just när det kommer till miljöförstående i marknadsföring så är det jätteviktigt att veta så att det var i bakgrunden. Har vi belägg för att informera om det som vi faktiskt gör nu? Och dels handlar det ju om att följa lagen såklart. Men vi vet ju också så här, vissa företag som vi har kontakt med på marknadsavdelningarna går ofta väldigt, väldigt fort. Det är svårt att alltid hänga med i svängarna. Och där kan det också resultera i att, men säg då att man har tryckt material och så kanske man redan har lagt in en beställning, och rent avtalsrättsligt så kanske man inte har möjlighet att häva det köpet på grund av att man själv då har tillhandahållit material som ska stå på det här tryckta materialet. Så att då kanske man kanske har gjort investeringar i andra led också. Det är inte bara det här utifrån den konsumenträttsliga aspekten som vi ser att det är viktigt att ha koll på de här delarna och att lägga in det i processerna för marknadsföringen. Hade du något? Ja, jag tänkte jag kan tillägga det. Jag har ju en bakgrund att jag jobbat tidigare på Konsumentverket och just med gränsöverskridande. Jag tänkte på att Konsumentverket är ju en av dem som brukar vara sammanhållande och som de leder arbetet. När jag jobbar där så leder de arbetet när det gäller granskning av miljöpåstående och samarbetar inom tillsynsnätverket Consumer Protection Corporation Network, där man har seminarier. Och det här är ju prioriterat område överallt, kan jag säga, i nästan varenda medlemsstat. Det som man ska tänka på, tänker jag på, gränsöverskridande ni som säljer, det är att
flera myndigheter har gått ut med guidelines, ungefär så som Konsumentverket nyligen kom med för att se över. Men man har inte gjort någon koordinering, utan det kan skilja sig lite åt. Så att beroende på vilket land man riktar sig till, eftersom väldigt många har gjort extra insatser, skrivit ny material. Jag vet att Danmark nyligen kom ut och Nederländerna jobbar väldigt aktivt med det. Så att där gäller att vara uppmärksam också om man har gränsöverskridande försäljning. Ett tips kan ju också vara att snegla lite på ICCs regler om reklam och marknadskommunikation. Där finns det ett kapitel om miljöförstånden. Det är följdreglerande och inbindande, men det är ju vägledning till hur man ska tänka med miljöförstånden. Vi går vidare och då hamnar vi i kundens beställning. Och här är det som sagt viktigt med informationen som man lämnar till konsumenten innan avtalet ingås. Och det är viktigt för just distansavtalslagen, de reglerna är till för att se till att få den information man behöver för att kunna fatta ett bra affärsbeslut egentligen. Att man ska bakgrunden är väl så här, när distansköparna eller e-handeln började komma så insåg väl lagstiftningen så här, men man har kanske inte riktigt samma förutsättningar att kunna så här, bedöma vad det är för köpare som man har i butiken. Man har en helt annan möjlighet att kunna klämma och känna på produkten i butiken än vad man kanske har i e-handeln. Och då är det så otroligt viktigt med informationen att man vet här, men vad är det jag köper, eller vad är det för tillkommande kostnader, till vilket pris är det jag köper. Så i distansavtalslagen så finns det en hel rad med olika informationskrav som man måste uppfylla. Och det som jag tänkte gå in lite mer ingående på just idag, det är informationen om ångerrätt och konsumentens ersättningsskyldighet vid ångerrätt, det vill säga när har företag rätt att göra ett värdeminskningsavdrag. För det är väl här vi framförallt ser att många företag gör fel. Och det som man också kan tänka på, det är ju att ja, men informationen den ska ges före köp. Och då måste man ju också tänka till lite så här, att kunna vara mest logiskt att den här informationen ligger. Ibland kan det ju vara jättebra om den ligger i de allmänna villkoren. Men som jag sa innan, tydliga rubriker som är logiska för konsumenten, det ska vara lätt att hitta. Men sen också viss information kanske snarare ska ligga vid produkten, ja, men beskrivning av varans egenskaper, det känns ju ganska givet. Men vi vet ju också om miljöpåståenden, till exempel om man använder det i marknadsföring, då ska det stå i direkt anslutning till produkten. Så att det gäller liksom att fundera utifrån ja, men konsumentens perspektiv, var vill konsumenten hitta information, vad behöver vi informera någonstans för att vi ska uppfylla vår informationsplikt. Så att det inte bara att vi som jurister ska sitta och skriva ut några allmänna villkor, utan man måste tänka lite mer utifrån köpupplevelsen. Och ångerrätten, och det som är viktigast då, det är ju en aspekt är såklart tidsfristen, för där har man som konsument en ovillkorlig rätt att kunna ångra sitt köp i 14 dagar. Antingen från det att man mottog varan eller om det är en tjänst då från det den typiska avtalet gicks. Och det som är viktigt här med just informationen kring ångerrätten, det är just att ja, men finns det brister i den här informationen? Om man inte lämnar den här fullständiga informationen, ja, men då kan ångerrätten förlängas i ytterligare ett år efter de här 14 dagarna. Och det är ju jätteviktigt, och det vill jag verkligen poängtera. Jag vet att vi har ju haft en diskussion med Jolanda med att många företag kanske har missuppfattat det lite, att man tror att det är max ett år som ångerrätten kan förlängas. Men det är alltså 14 dagar plus ett år, och det är ändå en viktig del att ha med sig. Så att det man ska informera om, det är ju då ja, men om och när det finns en ångerrätt, tidsfristen, övriga villkor, tillkommande kostnader, om man då ska ha en skyldighet att stå själv för returutfrakten. Och det vet jag, det jag såg på Nyhetsmorgon för ett tag sedan, och då sa de så här, ja, men då har man som konsument en skyldighet att själv stå för returutfrakten. Och det gäller ju förutsatt att man informerar om att konsumenten själv ska stå för returutfrakten. Igen då, man måste ju tänka utifrån konsumentens perspektiv att jag måste ju veta det när jag köper,
Vi säger att jag ska köpa en produkt för 100 kronor och ser det till att 59, ja, då kanske jag inte tycker att det är så värt längre. Så den typen av information måste man få. Man måste få information om att det finns ett standardformulär. Och man måste informera om man då tar det till bra. Och det som också är viktigt att tänka på just när det kommer till så här, om och när det finns en ångrepp. Då behöver man också informera så här, ja, men anser vi att något undantag från ångerrätten är tillgängligt? För då måste man också upplysa konsumenten om det. Det är så här, ja, men säljer vi matvaror till exempel, alltså produkten snabbt kan försämras. Då kanske ångerrätten är tillgängligt. Ja, men då måste vi informera om det. Är det så att du säljer evenemang eller sånt som ska hända oss under en tidsbestämd period? Ja, men då måste du också informera om det så att man får ställning till det innan avtalet. Ja, och som jag nämnde så finns det såklart undantag i ångerrätten. Det som vi ser som företag kanske i olika utsträckning är medvetna om, det är just det här, ja, att ångerrätten gäller inte om man har köpt en specialtillverkad produkt eller om man har tillverkat på produkten till konsumentens anvisningar eller om man har fått en tydlig personlig prägel. Det som man ska ha med sig, det är ju alltid så här, det här är en skyddslagstiftning så att alla undantag kommer ju alltid att tolkas väldigt restriktivt. Och då pratar man till exempel, ja, men finns det då, om konsumenten har möjlighet att göra val enligt liksom ett utbud som man tillhandahåller på hemsidan och så sätter man ihop det på ett sätt så att företaget kanske tycker att ja, men nu har vi ändå anpassat den här varan efter konsumenten, ja, men då gäller inte undantaget. För att då har man ändå någonstans som företag valt att okay, det här är det du kan beställa som konsument och gör man då valen enligt den här valen man har på hemsidan. Ja, då gäller det ångerrätten, men det är ju jätteviktigt att veta om. Sen så en ny rättighet som har, eller en skyldighet som har kommit för företag, det är att man måste ge konsumenten det här standardformuläret. Innan så skulle man ju bara då informera om att Konsumentverket hade ett standardformulär för utövande av ångerrätten. Då var väl också så här att Konsumentverket uppdaterar sin hemsida, så hade man länkat så bröts ju alla de länkarna, så det är viktigt nu att man har en process för att se till att länken inte bryts, för då kommer man ju inte uppfylla den här informations- eller den här skyldigheten att ge konsumenten ångerrätten. Och här har vi väl diskuterat lite så här, okay, hur ska vi då uppfylla det här kravet på att ge konsumenten det här standardformuläret? Det vi vet, det är ju att okay, skriver du ut formuläret och skicka med varan, ja, då har du ju det är men då har du gett konsumenten det standardformuläret. Samma sak om du bifogar en PDF i orderbekräftelsen, ja, då har du också vidtagit en åtgärd för att faktiskt ge konsumenten det standardformuläret. Men vi vet ju också att det är många företag som kanske inte vill göra det, dels utifrån ett hållbarhetsperspektiv och att när man skickar på det så kan det fastna i skräpposten. Där är det också viktigt att fundera på vad kan ni annars göra? Någonting som vi har pratat om, det är om man då ska ha möjlighet att länka det här standardformuläret, att man tydligt då lyfter upp det i beställningsflödet på samma sätt som ja, men jag godkänner köpvillkoren, läs igen hur vi behandlar denna personuppgifter, här hittar du standardformuläret och så länkar man på det. Samma sak om man lyfter upp det. Kanske i orderbekräftelsen och så har man en särskild skrivning om det plus en länk. För där säger ju lagstiftaren, finns det ingen, man är väl inte helt tydlig om det räcker eller inte. Vi vill ju säga att det skulle räcka, men däremot så anser vi inte att det räcker att ha det bara i de allmänna villkoren, utan man måste vidta någon form av aktiv åtgärd för att lyfta ut det. Men vi kommer att diskutera det här mer under utbildningen. Det som jag också kort vill nämna, jag ser att tiden stänger ifrån oss lite, men det är ju det här som jag sa innan med returer, att det finns olika typer av returer. Och det här ser vi väl ofta att företag brukar klumpa ihop till en och samma rubrik. Och där är det viktigt ändå att man håller isär de olika begreppen, dels för att se till att man uppfyller kraven på att informera på ett korrekt sätt om rätt information. Men också för att man då ska hamna i en bättre sits i dialogen med kunden så att det blir tydligt. Men vad är det som gäller kopplat till ett köp och bytesrätt? För det är ju ett frivilligt åtagande från företagets sida.
Det är viktigt också att man har en tydlighet i villkoren, tänker vi, bara för att också det ska liksom mynna ut i tydliga processer för kundtjänstmedarbetarna som sen ska hantera de här klagomålen som kanske då kommer in, de reklamationerna som kommer in, och att de också ska ha möjlighet att så här, kunna hänvisa att de tydligt bättre villkor. Jo, men du ser ju här, det här som gäller för dig, för att det här är en funktion eller det här är ett köp, och då kanske man har andra möjligheter att avtala om olika delar. Försenade varor, man är såklart ansvarig för försening. Jag tror faktiskt att vi kommer göra så här, att vi kommer gå igenom alla de här olika delarna under nästa seminarieserie också lite mer ingående. Jag tänker att vi ska försöka processen. Vad säger ni, Jolanda och Sofia? Jag tänker att vi får ta det lite kort som en teaser och en liten cliffhanger, och så får vi lämna det till höstens mer djupdykande seminarium. För det finns ju, som vi märker, otroligt mycket att säga om de här frågorna. Verkligen. Det som jag bara superkort kan nämna är, som Jolanda sa, att det kommer en ny lagstiftning kring det här, kring felbedömningen och hur man så här subjektiv och objektiva fel. Vi har ju en motsvarande bestämmelse idag om man som företag då före köpet är underlåtit att upplysa om någon förhållande eller någon vara som man hade kunnat förvänta sig och bli upplyst om, och det då har inverkat på köpet. Och det är ju den här slags skatten vad man kan förvänta sig. Här är det också viktigt ändå att man ändå, det här handlar ju om vad man liksom före köpet borde ha informerat om, att man igen då måste se över vilken information är det vi lämnar till våra kunder egentligen. Vad är det? Är det någonting här som vi borde lyfta upp särskilt, som vi tror ändå kan bli en fråga? Och det kan ni också se då i korrelation till, ja, men vilka frågor är det som kommer in på kundtjänst? Där kanske man ska ha en uppföljning då och se, okej, får vi många frågor om den här produkten? Ja, det kanske man ska liksom mota Olle i grind lite och informera om det redan innan köpet i anslutning till produkten. För då kanske man inte har varit tillräckligt tidigare att man försöker iterera de processerna. Ja, kundens rättigheter. Och sen teknikköpet kan jag väl också bara nämna jättesnabbt. Om det är så att man har reklamerat en vara och man har godkänt den reklamationen, då kan man ju också bli skadeståndsskyldig, och då har ju konsumenten rätt och göra ett teknikköp. Har man inte den här produkten inne, men jag ser så här, ja, man kan köpa den här varan hos ett annat företag, men den kostade 500 kronor mer. Ja, då kan man som företag ha skyldighet att ersätta konsumenten för den prisskillnaden, det vill säga att du betalar ut det ursprungliga priset som konsumenten betalade, plus prisskillnaden. Sen så måste ju konsumenten fortfarande ha vidtagit det här köpet med tillräcklig omsorg, alltså priset. Priset kanske inte alltid är en avgörande faktor, det måste handla om ett likvärdigt köp, som man vill säga. Men det kommer vi också djupdyka mer under höstens seminarium. Vi hoppar vidare till Arn då, Jolanda. Ja, nästa bild tack. Jag tänkte, ja, du får gärna, ja precis, ta Ali. Jag tänkte så här, Sofia och jag, vi sitter ju bägge två i Arn, och det som är så sorgligt, det är att många gånger så känner, tror jag, inte företagen till hur viktigt det är att man verkligen fyller på, om man hamnar där, sitt svaromål, att man är noggrann. Jag lämnade några punkter här som jag kände att jag ville nämna lite kort, men jag ville framförallt slå ett slag för att vi kommer ta upp de vanligaste misstagen man gör i ett uppföljningsseminarium nu den 18 juni, alltså snart, som vi följer upp och bara tar special. Men överhuvudtaget, alltså innan konsumenten skickar in en anmälan till Arn, så måste man ha varit i kontakt med företaget så att man har fått ett svar att nej, jag vill inte, och det här, och det är kostnadsfritt. Så att ett företag kan inte få ersättning för sina ombudskostnader. Och man ska tänka på att man kan göra upp under hela processen, men framförallt hur viktigt det är att man svarar på anmälan. För gör man inte det, så utgår Arn från att det konsumenten skriver är korrekt, och man gör inte någon egen utredning, utan då har man missat sin chans. Och det vi sitter och bedömer, det är ju egna beskrivningar, underlag och sånt som man får in. Och här är det tyvärr att säga så att
man kan verkligen räkna på sina fingrar de som är riktigt bra att göra det. Så där har vi mycket att lära oss när det gäller foton, mejl, bevisningar, hur man räknar ihop sina krav eller avgifter som man vill ta ut då. Och likadant att man tänker på att om konsumenten skriver någonting med skadestånd eller någonting, att det är också viktigt att man ifrågasätter storleken på beloppet. Ibland så hoppar man bara över det på, för att annars så väljer ARN, om inte någonting blir motsagt, att man går på det. Men det här var en liten teaser för den 18 juni där vi kommer att nämna de fallgroparna som vi ser i princip på varenda möte vi är på. Så tack! Jag kan väl bara flika in där, Jolanda, precis som du är inne på, att de mest konstiga frågor och ärenden dyker upp i ARN-processerna. Och det är ju som företag och verksamhet ganska svårt att veta hur man ska bemöta vissa konsumenter. Så att jag tror att det genom exempel som vi har fått genom sammanträden som vi sitter i, kan vi just belysa och ge lite tips och tricks på att man kanske inte ska ta fotot på sin bevisning väldigt, väldigt nära produkten exempelvis, utan backa så att man faktiskt får en helhetsbild. Lite sådana enkla saker som kan vara bra att ha med sig. Men det är som sagt, som Jolanda sa, kommer vi till på ett ytterligare seminarium inom ganska nära tid. Ska vi hoppa till det seminariet? Det kommer komma ytterligare information på Svensk Handels webbplats, och det kommer ju också spridas information i våra nyhetsbrev men också i våra sociala kanaler. Jag tänker att vi hoppar till avslutet här nu, Linda. Ja, och här har vi på Svensk Handel juridik sett att det finns ett behov hos Svensk Handels medlemsföretag att kanske lägga in en extra växel just kopplat till konsumenträtten, och framförallt innan de här nya reglerna träder i kraft, och framförallt kanske den här möjligheten för Konsumentverket att göra marknadsföringsavgift. Här har vi tagit fram ett konsumenträttspaket, och vår tanke med det här paketet, det är ju liksom underlättat för företag att hantera konsumentförfrågningar på ett lagenligt sätt men också på ett effektivt sätt, så att man ser till att man också hanterar det på ett enhetligt sätt. Och då är det fyra olika delar egentligen. Det handlar ju om de här kundkontakterna. Så dels är det ju utbildning så att medarbetare får bra förutsättningar. Det handlar om hur man ska hantera det för organisationer. Och också då kopplat till ersättning till kund, liksom vilket belopp ska vi betala ut, vad kunderna rätt till. Men sen också GDPR-skyldigheter som kunden faktiskt också har. Och då har vi tagit fram det till ett paket som 45 000 kronor i moms. Men det är bra, och det är liksom det är praktisk vägledning, guidelines för hur man ska hantera en ansvar, hur man ska besvara kunden och så vidare. Så att är man intresserad av det så får ni jättegärna höra av er till mig. Ja, och med detta så tänker jag att vi vill tacka för oss från Svensk Handel för alla som har deltagit. Tack till Jolanda, tack till Linda för jättefina dragningar, och som sagt, det här är ämnen som är högaktuella både på nationell nivå genom alla remissvar, implementering av de direktiv vi har sett från tidigare kommission från EU-nivå, men också så kommer det ju ett helt nytt paket nu på EU-nivå som tittar mycket på det här med reparerbarhet, hur länge ska produkter hålla, vad konsumenter för rättigheter när det kommer till digitala produkter. Vi kommer in i AI-frågor som också kommer tangera konsumenträtten. Så det kommer komma mycket spännande nyheter från Svensk Handel framöver i form av mer djupdykande seminarium. Så håll utkik på vår webbplats, våra sociala medier, och så kommer vi skicka ut detta i våra nyhetsbrev. Stort tack för idag, och har ni några frågor så kontakta oss gärna på våra e-poster eller slå oss en signal. Och ha en fortsatt fin tisdag!